Erik, hur tycker du att året har varit? Fantastisk säsong. Final i Champions League. Klara för VM i Kanada nästa år. Så det är klart att vi måste vara nöjda med svensk damfotboll. Men nu vill vi veta vilken lirare som har varit bäst, Anja. Det ska vi också få veta. Sydsvenskans och Svenska fotbollförbundets pris, Diamantbollen, tilldelas i år en spelare för en mästerlig säsong, en ständig förmåga att kliva fram och avgöra i de allra viktigaste ögonblicken samt ett rekord som för alltid skriver in henne i historieböckerna. Sydsvenskans och Svenska fotbollförbundets pris Diamantbollen går i år till Lotta Sjölin. Jag fick ju ett sms från Lotta häromkvällen och frågade om jag kunde hämta priset åt henne om hon vann. Hon är otroligt stolt för det här priset. Och jag är otroligt stolt att få hämta priset åt henne. Hon har ju slått målrekord. Det är ju helt fantastiskt. Hon har ju slått Hanna Ljungberg som har gjort otroligt mycket mål. Har betytt otroligt mycket för damlandslaget och sitt klubblag Lyon. Hon hälsar och tackar damlandslaget, ledare och spelare och även sitt klubblag Lyon. Tack! Hej allihopa. Tyvärr så kan inte jag vara på plats i Globen idag, vilket är otroligt tråkigt. Vi har viktiga matcher att fokusera på med Lyon, så blir det den här gången. Jag skulle vilja säga att jag är jättestolt över att ha fått det här priset igen. Det är en otrolig konkurrens, vilket gör att det blir alltid något riktigt extra. Och speciellt den här gången att få ta emot det. Alla som är nära och kära och vet att jag vill tacka dem. Men jag skulle framförallt vilja tacka två stycken som har betytt otroligt mycket för svensk fotboll. Två stycken som har inspirerat mig under åren som jag har fått möjlighet att spela med. Och det är Hanna Ljungberg och Victoria Svensson. Två stycken fantastiska spelare som verkligen har visat vägen. Och jag bara känner att om jag och mina kollegor kan inspirera lika mycket som de har inspirerat mig så är jag oerhört glad för det. Så ett jättestort tack och jag hoppas verkligen att vi kan göra någonting roligt i VM i Kanada nästa år. Så får vi njuta igen på nästa års gala. Tack så jättemycket.